back from the dead. Andra dagen, ny dag, nya Pokémon förhoppningsvis. Vi har Sam med oss. Var är vi någonstans? Stranden, tror jag. Vi är i Bunollet. Vi får se vad vi hittar. Har vi Trondheim Torso någonstans? Där, titta ut. En valle! Säl. Säl, ja. Vad gör du? Plocka hen. Plocka hen. Där fick vi en. Hoppas vi den andra är kvar. Så. Där är en. Diglett. Ja. Amen. Volleyballplan har ingen succé, så vi går in mot Bunollet. Se vad vi hittar. De löjlar sig inne på grunden. Så vi får se om det blåser som sand. Så vi får se om ni hör någonting överhuvudtaget. Vi går in mot Bunollet och ser vad vi hittar. Helt enkelt. Så där är jag. Bunollet levererar. Vi tar en ultraboll. Nej. Hej. Var är vi på väg? Slottsparken. Vad ska vi göra? Ja. Jag heter Pokémons. Ja, ja. What else? Finns det några Pokémon då? Jag vet inte, jag bryr mig inte, men kanske. Munletandet. Shit vad det är mycket djur här. Mitt i letandet så hittar vi, får vi ett ägg här. Oh my god. Vad är det jag som är där? Jesus. Ändå helt okej. Okay. Vi behöver grinda upp den. Fem ägg. Andra ägget nu då. Kör vi. Ja. Kan du paddla en sån då? Ja. Ja, så. Jag kommer ringa. Jag kikar. Nej. Så det var dagens första session ute och fånga Pokémons avklarad. Ikväll kommer vi sticka någon annanstans. Vi får se var vi hamnar. Jag tror det blir folkspark. Men jag fick en Bulbasaur i ett ägg som jag inte hann filma för den bara kläcktes av sig själv. Och vi fick så pass mycket så att vi kunde evolva till Ivysaur. Så jag tänkte vi gör det nu helt enkelt. Jag tror inte vi kommer få en bättre Bulbasaur. Och om vi får det så är det bulläge. Första gången jag får den här så det blir en ny Pokémon.
nytt. Vad blir han? Tror jag han blir 700 eller 800, skulle jag gissa på. 900. Wow. Det var ju faktiskt jäkligt bra. Här, här. Denna öken. Top notch. Denna här ska bli minst 1500 alltså. Kör vi. Poliwrath. Har redan haft den så det blir inte ny Pokémon på den i heller, men den är betydligt bättre än Poliwrathen jag hade innan. Det var 500. Kom igen nu. 15, 15, 15, 15, 15, 14. Ah, okej. Det är ganska bra. Den är långt nere på den mätaren där. Och den behöver 3 candies och 3000 stardust för att power-up alltså. Till Drowsy. Kör vi. Ny Pokémon! Wow! Vad blev det? Vad heter den? Nidoqueen. 1236. Var har vi varit någonstans? Folkan! Har vi gjort här? Jag har inte hittat några Pokémon i alla fall. Oh, shit! Gå nu inte in i väggen igen. Nej. Var ska vi? Nu går vi till Slottsparken och Stadsbiblioteket. För där tror vi har större chans faktiskt. Vad äter du för gott? Extra stor falafelrulle. Han band. Ja. Jag är fattig. Hittar du Pokémon? Fångar du dig nu? Nu ska vi se. Det är säkert skit. Yes! Caterpie! Ja, men en ny nu. Kom igen nu, en ny jävel. Det var inte ny, men... Jävlar, 605. Är vi på jakt? Usch ja. Vad jagar vi? Growlit. Och nu ligger han 8 så vi går fel. Där är han. Där. Okay. Han är borta vid Stadsbiblioteket nu igen tror jag. Ja. Äntligen hittar vi en sällsynt jävel. Men jag gör ju det redan. Missar ju han. Men vad fan. Nu så. Nu. Nu. Gotcha. Nice. Nu jävlar. 542. Kör en ultraboll. Rakt i nylet. Jävlar. Ska du stanna där? Tack. Check. Gotcha. Tar vi bort dig. Hej. Kvällen har blivit natt. Eller vad säger du? Ja. Japp. Här är inga gaslis i alla fall. Ha? Här är inga gaslis. Ja, bara hunters. Bara hunters. Inga growlit i heller. Eller squirtle. Bara en jävla massa magikorp! Fast det är bra. Detta är nu fan det bästa idag alltså. Fan. Vi tar ändå.
Svårt att få candy. Så gick det ut. Vad var din värld? Ja, det är något. 400. Hoppat ut en gång. På gul? Ja, nu stannar. Bra. Nice. Fick för jag. Mm. Nice. Har vi 10 candies? Ja, bra då. Så, andra episoden avslutad. Tack för att ni tittade. Jag hoppas ni gillade. Så ses vi nästa gång vi jagar Pokémon. Vilket antagligen blir till helgen med lite... Göteborg ska vi till faktiskt och leta. Nej, vi ska säga Arsenal, men det lär bli Pokémon-jagande ändå. Vi ses då, mina vänner. Ha det gött. Vi ses. Back from the dead.